Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en ny video. Och jag har ju varit borta på Northbound-lanet här i Västerås. Jag har varit lite AFK, jag har inte riktigt hängt med i allt som har hänt. Och det som har hänt och det snackas om, det är snabbt sammanfattat. Det är Overwatch 2, Overwatch 2, Overwatch 2. Det är det enda som det har snackats om. Vad man än vänder sig i Overwatch-communityt så läser man om Overwatch 2. Och för att på något sätt sätta det här i ett sammanhang för er som eventuellt inte hängt med, som kanske har missat varför det babblas så mycket om Overwatch 2 helt plötsligt. För nu på fredag så är det BlizzCon som är det stora eventet som Blizzard årligen håller på, där man kan förvänta sig lite utannonseringar av spännande saker. Vanligtvis får vi en hjälte, kanske en map, kanske en cinematic. Vi är ganska vana vid det. Men senaste månaden, men speciellt då senaste veckan, så har vi bombarderats fullkomligen med allt mer leaks och rykten kring Overwatch 2. Och det i sig är ju inte någon stoppa pressarna typ av grej. För inför varje BlizzCon så bombarderas vi av rykten och påstådda leaks att ej, nu i år så är det den här hjälten som ska släppas. Eller nu är det den här och det kommer vara ett sånt här kit och den... Det hör till vanligheten. BlizzCon, ja då kommer det rykten och leaks. Men det som är anmärkningsvärt den här gången i år inför 2019 års upplaga av BlizzCon, det är att ryktena om Overwatch 2 i det här fallet då, som där i år, de känns mer trovärdiga än vad leaks och rykten har gjort på väldigt, väldigt länge. Det har ju då kommit uppgifter från massa olika håll. Senast så var det ju, som jag var inne på, jag har varit på Northbound nu så jag har inte riktigt hunnit sortera upp exakt allting som har skrivits, som har sagts och som har rapporterats, för att det är en hel del. Men det har då kommit uppgifter från massa olika håll och senast så var det ju den respekterade och ganska ofta pålitliga e-sportjournalisten Slasher. Ni som är insatta i competitive Overwatch och e-sporten där, ni känner säkert till honom. Väldigt aktiv på Twitter, gör sin röst hörd och så vidare. Slasher, han skrev om Overwatch 2 och så vidare. Och Slasher är ju, som vi var inne på, det är en ganska pålitlig journalist. Det var han som var ut, jag tror var han faktiskt var en av de första som skrev då att 222 Rolock typ av grejen skulle komma till Overwatch innan det att Blizzard själva hade haft möjlighet att bekräfta det. Så han har ju varit ute innan announcements har varit offentliga och varit ganska spot on. Och Slasher är också en som syns i många sammanhang och är ofta journalist som får förtroendet när e-sport ska representeras i TV. Det är en person som är ganska pålitlig vanligtvis, så att han då skulle skriva om Overwatch 2 bara för skojs skull, eller att han på något sätt känner att den här källan han har fått information av, för det här är en big deal, att den kan, ja, är det sant eller inte? Vet du vad, jag skiter i det, jag publicerar det bara för att. Det känns ändå som att han har dubbelkollat sina källor och så vidare och att han inte bara slänger upp grejer. Så att Slasher ger sig ut och snackar lite om Overwatch 2, det på något sätt skjuter ju till med ytterligare trovärdighet, om man så vill, i det här ämnet. Och det ska även finnas någon bild på någon typ av animation där ett gäng hjältar är samlade och bildkvaliteten ser dassig ut. Den ser inte alls speciellt smooth eller snygg ut, men det ska enligt uppgifter då vara endast avsett för internt bruk. Att det är någon så här early typ av grej, den här bilden. Det är förmodligen från något intro till något spelbart grej, eller så är det en cinematic som är väldigt budget early. Ja, ni ser i alla fall, det är någon typ av bild här. Och en anmärkningsvärd sak med den här bilden då, som påstås komma från Overwatch 2, det är att hjältarna på bilden har en annan look. De ser lite annorlunda ut och det är early, absolut, saker kan ändras och så vidare. Men Reinhardt speciellt, där vi ser att han har ju bland skägget, obviously, det är kanske det första man hajar till och tittar på, men hans rustning ser lite annorlunda ut och så vidare. Senare ska ju Blizzard, som sagt, jag har inte exakt koll på vilken kronologisk ordning alla de här leaksen har kommit i och med att jag har varit i någon typ av LAN-dvala borta på Northbound. Men efter, tror jag, den där bilden vi tittade på, så ska ju då Blizzard själva ha tabbat sig, eller vad man ska kalla det. De råkade publicera den här bilden till sin officiella BlizzCon-butik. Och det som då återigen är anmärkningsvärt, det är ju att den här bilden tidigare med hjältarna som stod samlade och den här, ja, det ser ju faktiskt ut som att Reinhardts nya look verkar ofrivilligt då från Blizzard då bekräftas. Så det här på något sätt ökar ju trovärdigheten i bilden vi såg tidigare, att Reinhardt ser ut att i
Overwatch 2 då, om det kommer, få en annan look, mer skägg, annan rustning och så vidare. Och i den här bilden också, som Blizzard själva la ut till sin BlizzCon-butik av misstag, jag uppfattade det som att det var misstag, de var inte alls tänkt att den skulle komma ut innan announcement kom ut, så ser det också ut som att många hjältar har andra dresser på sig. Vi ser att till exempel Genji där, han har något lite mer casual, det ser nästan ut som att han har hoodie, han är lite ledig, han bara, ska jag vara ninja idag? Jag hade tänkt att sitta och käka nudlar och spela valfritt spel, jag vet inte vad han spelar för spel, Genji, men han ser inte ut som att vara redo för ninja-sysslor, men ja, det är annan design på hjältarna åtminstone, och det som är anmärkningsvärt framförallt är att Reinhardt stämmer överens med de tidigare leaksen. Så det finns ju anledning att tro och hoppas framförallt att fredagens Overwatch-panel på BlizzCon blir en fullständig klassiker för oss Overwatch-fantaster. Men innan vi går vidare så ska vi också komma ihåg att ingenting har bekräftats. Det här är ju fortfarande leaks och det är rykten och det är uppgifter och allt vad det är som vi pratar om. Rykten som visserligen aldrig känns mer trovärdiga än vad de gör just nu, men det är fortfarande rykten, så vi kanske inte ska få upp förhoppningarna så att de är uppe i rymden, som jag just nästan har mina förhoppningar, utan vi kanske ska skala ner dem lite grann och faktiskt påminna oss själva om att det här är rykten, det är inte sant, men ja, rykten som rykten, vi ska faktiskt börja spekulera lite grann. Faktum är att jag till och med ska ha en önskelista, för att jag är en Overwatch-nörd och just nu så känns det väldigt kul att vara just en Overwatch-nörd. Min önskelista, vi går direkt in på PvE-delen, för det har ju varit väldigt mycket tissel och tassel om just en PvE-del, alltså en story-centrerad del av spelet, och det var kanske det första som på något sätt började läcka för väldigt länge sedan, det var att Blizzard kanske sitter och jobbar på ett co-op story-fokuserat spel sett i Overwatch-universumet. Så att det här är ju någon typ av uppgift eller rykte som har florerat väldigt länge, så att jag tycker vi dyker in redan i den änden av hela det här Overwatch 2 bonansan som vi på något sätt har framme oss. Och personligen så hoppas jag att Blizzard går all in, om vi då får någon typ av story-grej, all in i ett försök att få igång den här storyn på allvar, för att vi är ju intresserade, vi är nyfikna, vi har ju länge trott att vi, ja men nu börjar berättelsen, nästa cinematic vi kommer få, då kommer vi få reda på så mycket om storyn. Så har det ju inte varit. Vi har fått se väldigt många superbra cinematics, men majoriteten av dem berättar ju saker som har hänt tidigare, någon typ av origin, eller på något sätt förbereder inför något spännande som ska ske. Det är liksom Sombra på Volskaya och det är Winston som trycker iväg något meddelande. Men sen då? Vi får ju inte riktigt se vad som händer efter det, och det är ju på något sätt det jag hoppas att Blizzard då går all in i den här PvE-upplevelsen och låter oss spelare, istället för att enbart berätta storyn genom comics som de också brukade släppa tidigare och cinematics, att de istället då sätter oss i förarsätet för Overwatch-berättelsen som vi är så nyfikna på och låter oss spela igenom den. Att de kompromissar inte på den och håller inte tillbaka, utan de låter oss verkligen få storyn. Och det var ju uppenbart redan i Uprising-eventet, om ni kommer ihåg det. Det var ju några år sedan nu, där vi spelade på King's Row och det var liksom Omnix och det var allt vad det var. Det var storyfokuserat, det var PvE och det var extremt väl mottaget. Och jag tror att Blizzard redan hajade till där och då att det här är någonting som det finns en enorm efterfrågan på och det finns någonting som vi kan förfina. Så jag hoppas ju att de här Archives-eventen, vi fick ju mer, vi fick ju Havanna då, vi fick Tallinn i Italien där på Rialto och allt vad det var. Det de har släppt, det har vi käkat upp och vi vill hela tiden ha mer. Det har ju varit det som att det var kul men det var lite kort. Det var kul men jag vill ha lite mer. Så jag tror Blizzard har använt det här som någon typ av betatest för att sedan förfina det till en mer värdig och färdig spelupplevelse för oss. Fortsättningsvis så hoppas jag att storyn är utspridd, kanske lite fler inblickar i Origin, speciellt om det kommer nya hjältar, lite flashbacks, men mest fokus så vill jag ju faktiskt ha på att den här berättelsen då som jag varit inne på, som vi har varit nyfikna på så länge, att den går framåt. Och jag hoppas att vi i framtiden får ett uppdrag som helt och hållet är en oväntad introduktion till en hjälte. För jag tänker mig att Blizzard framöver kan fylla på, att det kan komma, när Overwatch 2 kommer och vi har den här PvE-delen då som vi fantiserar lite grann om nu, att den är knöka fylld med uppdrag som du kan spela.
men att Blizzard efter det att Overwatch 2 har släppt kan lite då strussla in nya uppdrag, släppa in lite mer missions då. Och då hoppas jag att ett av de här uppdragen är, som jag var inne på, en oväntad introduktion till en ny hjälte. Att en ny hjälte kommer fram i slutet, och det här har varit på något sätt en lead-up till. Ja, det är, jag kan tänka mig att man kan då använda de här uppdragen som ett redskap för storytelling, men också marknadsföring för till exempel en hjälte eller en ny map kanske, eller något sånt. Jag vet inte, men det känns som att det finns väldigt mycket potential där. Blizzard är kreativa, de är väldigt duktiga på att bygga upp ett universum och en värld, så jag tror att storytelling PvE gameplay och allt vad det är, att de kan bara mötas i någon superhäftig grej. Jag är redo. Jag måste nästan dra ner min hype så att jag inte blir besviken på fredag. Okej, nu till PvP, för just nu så finns det mycket rykten, väldigt, väldigt mycket rykten, och många av dem stämmer överens med varandra, vilket gör det här ganska häftigt och spännande, för att det är mycket som är enhetligt och verkar, ja, men konsekvent bara peka på samma sak, men vissa rykten går också isär. Vissa uppgifter menar att Overwatch 2 enbart är story och PvE, medan andra rykten säger att Overwatch 2 kommer vara nästa plattform för competitive play också. Till exempel att Overwatch League spelar sin sista säsong på Overwatch 1, om vi ska kalla det för det, under säsong 3, alltså den kommande, och att Overwatch League 2, med allt vad det innebär, är spelet som gäller från mid-2020 och framåt, något sånt där. Så att vi vet inte, men jag ska önska mig oavsett. Så någon typ av önskelista för PvP-upplevelsen. Jag tror och jag hoppas att Overwatch 2 innehåller PvP också. Och i min bok så man kan inte släppa en PvE co-op typ av grej och rättfärdiga titeln 2. Spelet måste overhaulas och förlängas på alla punkter för att Blizzard med ett gott samvete kan kalla det för en uppföljare. Det räcker liksom inte bara släppa ett PvE-extension till spelet vi redan har, och det här är Overwatch 2. Det funkar inte riktigt så. Ska det vara en tvåa, ska det vara en uppföljare, ja, då måste hela paketet lyftas upp 1, 2, 3 snäpp. Och det hoppas jag att man gör här, och jag hoppas man gör det i PvP också. Jag sneglar faktiskt lite mot Fortnite och den imponerande och lockande känslan av fräschhet som fanns när Chapter 2 lanserades. Den känslan hoppas jag att alla andra spelare, aktiva som föredettingar, känner när slash om vi får PvP i Overwatch 2. Jag hoppas på, ja, men ett gäng nya, en handfull nya hjältar, 5 åtminstone, gärna fler, nya maps såklart, och enligt rykten som vi, som sagt, mycket rykten just nu, men enligt rykten så kommer det också ett nytt tävlingsinriktat, ett competitive game mode i PvP då, som kallas för Push. Vad det är, jag har ingen aning, men det skulle ju göra susen. Även en perfekt möjlighet för Blizzard att reworka och tweaka och ordentligt verkligen balansera hjältar som de är, ja, men missnöjda med. Så att här tycker jag det är så extremt viktigt att för detta Overwatch-spelare får känslan av att det här känns nytt. Att det inte alls samma spel som de förut lämnade, som de kanske tidigare tröttnade på. Så det ska finnas så många ändringar. Till exempel, ja, men nya hjältar som öppnar upp för gameplay och meta som vi aldrig tidigare skådat. Det ska liksom vara den här PvP-upplevelsen som vi i grund och botten har förälskat oss i, för att alla vi som spelar Overwatch, vi spelar PvP för att det är det enda som finns i Overwatch just nu. Så att Overwatch 2 hoppas jag på något sätt är Overwatch upphöjt verkligen, med nya modes, åtminstone ett, nya hjältar, gärna ganska många. Ny design, vi har sett att det ser ut som att det kommer ny design på många hjältar. Jag tycker såklart då att de ska ha kvar sina original skins och allt vad det är, men gärna ny design. Det här är Overwatch 2, herregud. Så att, ja, sammanfattningsvis, det jag hoppas på är verkligen Overwatch 2.0. Det är upphöjda Overwatch. Overwatch som har förfinats, Overwatch som har cleanats upp, Overwatch som har fyllts med ännu mer innehåll, nästan innehåll till bristningsgränsen. En utvecklad och förfinad PvP som jag var inne på, med mer innehåll än någonsin tidigare. En PvE som låter oss ha första parkett medan vi spelar igenom storyn som vi så länge varit nyfiken på. Men framförallt, jag hoppas att det kommer något. Oavsett vad det är, så hoppas jag att det kommer något som dels förklarar vad tusan Blizzard faktiskt har arbetat på i hemlighet så länge,
och något då som skjuter in nytt liv och pigghet i vårat ganska trötta spel. Så gå jättegärna loss i kommentarerna och berätta vad hoppas ni på vad gäller Overwatch 2. Tror ni att det bara är rykten eller börjar ni också bli lite förväntansfulla och fyllda med förhoppning om att det kanske kommer ett Overwatch 2 som förhoppningsvis då utannonseras redan på fredag på BlizzCon. Gå lös i kommentarerna, det känns fantastiskt kul att kunna snacka om såna här grejer när det faktiskt finns mer trovärdighet än vad det någonsin har funnits tidigare. Så att det här var allt för den här videon. Ganska lång video, men herregud, det kanske händer något på fredag. Toodles!